Hej och välkommen till Amnesia. Hallå? Ja. Ja, ska inte du säga hej? Jo, men jag vet inte, du var klar. Ja, jag är klar. Ja, men hej då. Hej. Så. Men det går inte att spela online där så att vi kan inte spela med varandra. Jag spelar Minecraft. Yay. Don't forget, something mustn't be forgotten. Shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live Right. in London at Fuck Mayfair. you. What have I done? This is crazy. Jag Don't håller forget. under lådan. Forget. I must stop him. Focus. Ja, Name is. dum. I am Daniel. Aj, jag fick ont i huvudet. Okej. Jag kommer att sätta in en videoklipp per dag. Jag kan gå, jag ligger ner. Jag kan gå, jag har svimmat. Nu vill jag gå som en regel. Oj, det är inte dumt, men... Så det är så att du kan kolla på skärmdelning. Ja. Gör det? Nej. Gör det? Nej! Jojo! Nej! Jojo! Nej! Jo! Headshot! Yeah! Oj. Man måste alltid gå till... Okej, jag går väl inte till... Kommer den! And my name is Daniel. Vet jag Daniel? Okej, det var konstigt. Ah! Jag kastar glas. Fy. Visst är jag snäll. All right. Hello. Svampa. Jävla guld. Svampa. Jävla guld. Ah, skiten. Där, snabben. Ja, men nu går jag upp. Okej, ingenting här. Då kan jag hoppa lite. Okej, då Therese får sluta ringa. Du spelar inte YouTube. Du skriv det då. På Skype. Nej, men det är inte på Skype. 3, 2, 1. Hör du något? Nej, inte så mycket. Bra att inte hörde något. Jag hoppas inte att ni hörde något. Bra. Okej då, det var ingenting där. Oj, jävlar.